Ja, Nu ska vi prata om det som har blivit väldigt rörigt kring den svenska vaccinplanen. Och Då är det ju AstraZenecas vaccin som står i fokus. ska försöka reda ut hur det är med det där. För det kommer rapporter hela tiden. Redan i morse var det ytterligare två dödsfall i Norge där man menar att det har ett samband med Astra-vaccinet. Och Samtidigt kom det en studie eh, som visade att det inte fanns några samband. Eh, nu börjar jag lite bakifrån, men du kanske kan, bara, kan kommentera det här senaste? är eh, ja, eh, den här studien som kom i morse... Presenterar det... inte dig? Du känns som du så välbekant. Matti är professor i biomedicinsk analys och vaccinforskare. Ja, precis. Ja. Ja, eh, eh, jo. Eh, och det, jo, då är det så här att nu, nu Astra har gjort en, en stor studie i eh, USA på en, över 20 000 deltagare. Och där har de då kompenserat för det som saknades tidigare när... EU då valde att... Liksom, man var tveksam till att godkänna det för äldre. Mm. Men nu har man tillräckligt mycket äldre och man har bra data. Man visar att genomsnittligt är ett skydd på 79 mot sjukdom. Och Tittar man på de äldre så är det ett skydd på 80 mot mm. sjukdom och det är 100 mot allvarlig sjukdom och död. Så att Det mm. ser ju jättebra ut. Mm. Och där är den studien på 20... Och Där är en tillräckligt, tillräckligt stor. Ja, ja. Men när det gäller biverkningar så anser du i det här fallet så är det inte tillräckligt? Nej, men det, det är ju så här, de, de skriver att de inte sett någonting i den här studien mm. gällande de här eh, biverkningarna som vi har talat om mm. sista veckan. Men då är det ju så att eh, det är 20 000 personer. Om man då talar de om en biverkning som kanske... In, om det är en biverkning som kopplas till vaccinet så verkar den inträffa ungefär kanske en på... 100 000 eller kanske en på miljonen. Så det går inte att studera. Nej, den för då kan det ligga bivirkning. utanför. De här. Ja, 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 men mm. det är av rent slumpmässigt mm. fast, så kan du få med en eller två, eller ingen. För att få lite proportioner... kanske man säga. Du sa att det är ungefär 300 miljoner som har vaccinerats som har världen, ja. med olika typer av vaccin. Mm. Mm. 17 miljoner är den senaste siffran jag har med Astras vaccin inom EU Storbritannien mm. bara, och av dem har man sett Ungefär 40 mm. individer som har fått de här blodplättarna. Mm. Nu ska vi ska titta bara på en tidslinje för att visa hur förvirrande det här är för många tror jag som inte eh, kan sätta det här kanske heller i proportioner som du kan göra. 11 mars, det är inte så länge sen. Alltså, fyra länder pausar Astras mm. vaccin. Redan där började. det. En dag senare så säger Astra att vi har minskade leveranser. Då blev det också en stor snackis. Den mm. så pausar eh, Sverige Astras vaccin. Eh, och så kommer de första rapporterna, här, det är från Finland den mm. om blodproppar. Men sen blir det väldigt stor uppmärksamhet kring det som händer en dag senare, 18 mars, för då läggs det till att det har hänt i Norge, och en norsk läkargrupp går ut och säger att de ser ett tydligt samband mellan blodproppar och Astravaccin och till och med dödsfall. Mm. Om vi stannar där, vad säger du om de här biverkningarna? Ja, men det här är, man måste ta det här jätteallvarligt, för det här är då, verkar vara någonting som om det är en biverkning som är kopplad till vaccinet så är det då någonting som drabbar yngre, framför allt. Eller alltså yngre, minus 50 och yngre. Men det man måste liksom ändå, lite grann som du var inne på... att Av de 17–18 miljoner som är så är det någonstans 30–40 fall hittills. Som är dokumenterade. Då är vi inne på att det kanske är en på en halv miljon som riskerar att drabbas. av det här typen av biverkning. Och det är ju här då Läkemedelsverket måste liksom ställa sig frågan är det en viss grupp som drabbas, riskerar att drabbas av det här. Är det så att man, om det nu är, blir kopplat till att det är en biverkning till vaccinet. Ska man då använda vaccinet precis som vi har gjort eller ska vi kanske använda det företrädesvis för äldre där det är en betydligt mycket större vinst med vaccinet? Så att säga, alltså, det, är, ja, det är väldigt många Men hur ska så här, man veta vem som skulle kunna få en blodpropp? Ja, det, förhoppningsvis kan forskningen eh, mm. påvisa att det kan finnas riskfaktorer. Va? Det mm. är det man hoppas. Men det, och Det är därför det är så jätteviktigt att bena ut nu mm. om det är kopplat till vaccinet eller inte. Så du tycker inte. det är rätt att Sverige har pausat? Ja, men jag tycker det är rätt att man måste. Därför att det är ju hela vår trovärdighet mm. inför en massvaccination bygger på att man är lyhörd för eh, den här typen av biverkningar mm. och att man tar det hela tiden på allvar och reder ut tills man vet så mycket som möjligt mm. om det. Eh, då blev det ju kanske lite förvirrande. här. Sverige har ju stoppat mm. än så länge. 18 det, är tredje, det här är bara några dagar sen, förra veckan så kommer EUs EMA, mm. som är alltså... Vad, vad ska man... ja, det, det är alltså Europeiska läkemedelsmyndigheten. Ja. De ger grönt ljus för Astras vaccin. Mm. Varför gör de det? Jo, därför att de säger att vinsten överväger riskerna så pass mycket. Och det är ju det där Om vi tittar i de här kliniska studierna där man har testat eh, vaccinet, så ser man Kanske som just i Astras... Man, man, Pfizer, tror jag var, studien, där man har en 20 000 eh, deltagare, 20 000-30 000 deltagare och man ser 30 fall av allvarlig sjukdom. Eh, och där ser man ju då att då kanske det är då risken att få en allvarlig sjukdom kanske ligger någonstans 1 på 1000, 1 på 500... Eller någonstans allvarlig där, sjukdom när det ja, gäller allvarlig sjukdom covid. Och kan, när det gäller covid, ja. ja och om vi då tar och jämför det med risken att drabbas av de här propparna så mm. kanske den är tusen gånger mindre. Mm. Så att eh, även om risken finns så är den oerhört mycket mindre. Men då måste man alltid göra den här avvägningen med Vinsten med vaccinet och riskerna. Och Är det för liten skillnad, ja, men då kanske man inte ska använda vaccinet. Men är det då, vilket vad den bedömningen EMA gjorde att vinsten är så pass stor med mm. det här vaccinet? Men jag, så jag att tänker att... Om man har haft en stroke eller har stroke i släkten då skulle jag också känna mig rätt orolig. Ja, men då är det alltid inför sånt då ska man prata med sin behandlande ja, läkare. Och att man kanske ja. har såna här saker ja, som ja. kan jo, kopplas ihop ja. med de här biverkningarna. Vi ska titta vi har lite fler datum här. Eh, och Det här är ju då 21 i tredje går. Ytterligare två norrmän alltså som dog av blodpropp. Och det är klart att varje dödsfall är oerhört allvarligt. här. Och 22 i tredje så stoppas Astras vaccin från Indien idag alltså igen. Eh, och fortfarande idag så kommer en ny studie som vi har pratat om. Mm. Så att Det är väldigt svårt att hänga det... med. här. Ja. Men det är väldigt transparent. jag vet att Du själv har sagt att det här är viktigt. Ja. Oh ja. Ja, alltså man, man måste vara öppen med alla biverkningar, både fördelar och nackdelar. Jag menar, det är det vi bygger trovärdighet på. Mm. Astras vaccin har vi talat om. Det är ju en annan sorts vaccinteknik än till exempel Moderna och Pfizer, mm. som är mer kan man kalla det, genetiska. Alla de här är genetiska, men de är det på lite olika sätt. Mm. Men Astra är ett annan typ? av... Ja, det är, den har en, det är ett virus som bär på genen för mm. spikeproteinet. Varför just Astra har drabbats, det vet ingen ännu, va? Nej, den här kopplingen... Det är, det är jättesvårt att säga. Ja, jag, har, jag vet inte varför det skulle vara så. Det, vi får ju se här om det är någonting som är kopplat till adenovirusvektorer. om det är någonting som... För det första måste vi liksom... Vi får vara försiktiga med att säga att det är definitivt kopplat till Astras vaccin. Vi, mm. vi, vi kan inte säga. utesluta nej, nej. att det är det, men det, finns, det är inte belagt ännu. Mm. Och, eh, då, då får man ju se. Lik, andra liknande vektorer, kan de ha... Eh, om det här nu blir en biverkning, kan det vara någonting, eh, Och Vektor det är det vaccinen som Astra ja, är? Precis. Ja, det är mm. vektorbaserade vektorbaserat vaccin. Mm. Och även Janssens vaccin är liknande. Mm. Sputnik 5 är ett liknande. Vad tror du det här får för inverkan på människor som hör det? här nu? Det är en transparens mm. och, och det kan ju också skapa en oro. Ja, Nej, jag tror, jag tror det, Den här oron måste man ta på allvar. Mm. Men Vi måste vara öppna med alla biverkningar. Mm. Därför att det är liksom den sekunden som man försöker mörka någonting då, är det ju, då, då försvinner ju liksom trovärdigheten. Mm. Och det, det här tycker jag att alla de här stora bolagen har visat på en god transparens. Att så fort det har varit någonting då har man pausat. Man har varit öppen och tydlig. Så att jag, jag, självklart kan ju sånt här påverka viljan att vaccinera kortsiktigt. Mm. tror jag. Men långsiktigt så är ju, eh, trovärdigheten ligger trovärdigheten i att man är eh, öppen och transparent. Du, Apropå trovärdighet, det är flera som påpekar, brukar påpeka när du är med att du är kopplad till läkemedelsbolag. Ja, jo precis. Det är helt riktigt. Jag är inte kopplad till något av de stora läkemedelsbolagen. Jag är kopplad till såna här, nästan mikroskopiska, men det är i alla fall ett som är börsnoterat som heter Prebona. Där sitter mm. jag i styrelsen. Sen har jag själv varit med och startat med kollegor på Karolinska institutet, ett bolag som heter Svenska vaccinfabriken för fem år sedan. Så att, ja, Hur vanligt jag, är det att forskare är knutna på det här sättet? Det är väldigt vanligt. Att är, I Sverige så har vi det som kallas för lärarundantaget. Det innebär att om du kommer på någonting, en uppfinning meningen med livet eller vad som helst, så kan du, äger du rätten att patentera det. Mm. Och, så att det, det är väldigt vanligt, inom, åtminstone det Karolinska institutet att, det, att forskare har så s.k. start och det är Förhoppningsvis... Tanken är ju det att... Den typen av bolag ska kunna få fram pengar som annars vanliga anslagsgivare inte kan ge Därför att göra klinisk utveckling och kliniska studier, för det är väldigt väldigt dyrt. Har du en sån här dröm om att bli jätterik? Nej, nej det, det, det är inte det som driver. Men det, det skulle inte skada. absolut nej, Men Det är inte det som driver dig. Du, om vi tittar lite grann på ett, som jag hörde i morse där du är inblandad i ett svenskt vaccin. Mm. Hur långt har ni kommit? Och vilken typ? Det är en annan typ av vaccin. Ja, det är ett så kallat dna-vaccin som man ger dem med... Eh, det, det liknar RNA-vaccin, mm. men RNA behöver bara komma in i det, det första skalet, alltså i cytoplasman i cellen. Dna-vaccinet måste in och lägga sig i cellkärnan för att sen översättas då till protein. Och då måste man ha en liten extra utrustning som heter elektroporering. Eller någonting annat man pushar för, på för, ja, för att komma in, in i molekylen? man ger en liten, liten stöt, och så tas det här upp och då får man en ganska bra immunaktivering. Så att vi, vi håller nu på att sammanställa alla våra data. Det vi gör nu, mm. som är det viktigaste tycker vi, det är att vi anpassar det till de här mutationerna som har dykt upp. Mm. Och då är det ju fördelen när man jobbar med både den här Astras teknik, RNA-teknik och DNA, det är det att man kan snabbt anpassa till de här nya mutationerna. Så att nu håller vi på och utvärderar våra Eh, varianter för hur de kan ta de här eh, muterade varianterna av virus. Du, om man nu eh, sitter, tittar på det här och har följt det här med Astra... Skulle du vaccinera dig med Astras vaccin idag? Ja, tveklöst. För för att... Absolut. Nej, för att jag vill gärna ha ett skjutmotgång. Jag vill inte ha covid. Jag är lite äldre och eh, jag eh, kan mycket väl åka på en eh, allvarlig covid. Så att För min del råder det ingen som helst tvekan. Jag tar, vill, jag tar det vaccin som erbjuds. Nu är står bjuden. det ju stilla här. och Ute i mm. landet finns det ju enorm kapacitet att börja vaccinera mm. men fortfarande så har Sverige valt att stoppa. All, alla länder har inte gjort det. Nej. Tycker du att det är ett riktigt beslut att avvakta? Nej, men det, det, är liksom, det är den här försiktighetsprincipen. Mm. Och jag, det, det, jag, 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 vi får ju avvakta nu. Var Folkhälsomyndigheten säger antingen idag eller imorgon. Mm. Jag tror att de skulle komma med någonting den här veckan, i alla fall mm. ganska snabbt. Därför att det är ju, och de, de försöker förstå så mycket som möjligt helt enkelt om möjliga kopplingar. Ska man, ska man liksom använda det här i någon särskild grupp? eller någon särskild grupp som inte ska ha det? Jag tror Det är alla de här typerna av avvägningar som man passar avvägningar på. Att och göra allt just nu. måste gå väldigt snabbt. Ja, oh ja För väldigt är det ju Viruset bara fortsätter att jag jag drabba. Men där, folk dör ju tyvärr varje dag mm. av det här mm. viruset. Ja, Svårt, och det händer ju allt det här i realtid. Men det är bara att hänga med och försöka lära sig så mycket som möjligt. tror jag för den som tittar. Tack för att du kom hit. och Du kommer säkert tillbaka, eftersom det här kommer att vara en aktuell fråga långt framöver.